Utgångspunkten i vårt arbete är att diskriminering är en fråga om de mänskliga rättigheterna. En fråga om demokrati. Att skyddas mot diskriminering är en grundläggande mänsklig rättighet och inte en förhandlingsbar förmån. Innan jag kommer in på EUs arbete för att motverka diskriminering vill jag passa på att blicka ut i världen och kort ge en bild av den situation som många av världens kvinnor befinner sig i. För nästan exakt ett år sedan kunde vi läsa om Latifa och hennes syster som var på väg till skolan i en by utanför Kandahar. De hade på sig uniformer, svarta byxor, svart jacka, vit skjorta och gal. Så man såg lång väg att det var studenter. Bakom flickorna kommer två män. När de är inne i kapp de här flickorna så tar de fram någonting som ser ut som en vattenpistol. Och med den skjuter de syra i Latifa och hennes systers ansikte. Visst kan flickor i Afghanistan gå i skolan, men vem tryggar deras säkerhet? Rör vi oss vidare österut över Stilla havet kommer vi till Mexiko. Och här hittar vi en annan verklighet. Vid La Frontera, gränsen mellan Latinamerika och USA, ett i princip laglöst land härjar organiserade ligor. Det smugglar vapen och knark. Det säljer arbetare till Amerikas jordbruk och kvinnor till Amerikas bordeller. Människohandel för sexuella ändamål är en av de mest lukrativa verksamheter inom den organiserade brottsligheten. Och detta drabbar främst kvinnor och barn. Rör vi oss vidare österut landar vi i Demokratiska republiken Kongo. Östra Kongo är kanske den värsta platsen i världen för en kvinna just nu. Kriget i Demokratiska republiken Kongo mellan 1998 och 2003 skördade omkring 4 miljoner offer. Efter kriget har regeringen i Kinshasa inte lyckats få kontroll över östra delar av landet. Där här är istället beväpnade rebellgrupper. I östra Kongo våldtas kvinnor systematiskt som en del i krigsföring. Det sexuella våldet som kvinnor utsätts för används för att förnedra och hämnas på fienden. Våldet används som tortyr för att slå sönder familjer och rasera samhällen. UNICEF uppskattar att hundratusentals flickor och kvinnor har utsatts för sexuellt våld i östra Kongo. I delar av världen så kränks flickors och kvinnors mänskliga rättigheter på ett sätt som för oss är väldigt svårt att begripa. Det är smärtsamt tydligt att mycket återstår att göra innan kvinnor och män behandlas med lika respekt. I år är det 30 år sedan idag FNs kommission om avskaffande av all form av diskriminering mot kvinnor antogs i FNs generalförsamling. Över 90% av FNs medlemsstater har förbundit sig att följa sedan. Och visst har en del hänt sedan dess. Kvinnor i många länder har fått ökade möjligheter att forma samhället och sina egna liv. Under dessa 30 år har jämställdhetsarbetet lett till bland annat ökad representation av kvinnor i styrande befattningar. Fler flickor har tillgång till utbildning och fler kvinnor har fått ökade möjligheter att försörja sig på eget arbete. Frågan om flickors och kvinnors rätt till kroppslig integritet, framförallt i frågor som rör sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, finns på agendan. På nationell och global nivå, i en helt annan utsträckning än tidigare. Insatser för att bekämpa våld mot kvinnor